Här är ju väldigt spännande. Det är liksom ett myller av bilder. Här har vi en solskivan, solsymbolen. Den här gången så dras den inte över himlen av en häst, utan det här är någonting som vi tolkar som fåglar som hjälper till att dra solskivan över himlen. På den tiden så visste man ju inte att alla planeter rörde sig, utan då trodde man ju att jorden var centrum, och då släpade man alltså solen över himlen. Så kom den tillbaka då på baksidan under natten. Så. Bredvid där så har vi två såna här parställda fotsulor. Det är ju så att man tror att det här är gudens fötter. Man fick inte avbilda guden på något annat sätt, utan bara hans fotavtryck. Han är liksom närvarande på den här kultplatsen. Är det här en plats för tillbedjan, tror du? Ja, det är det absolut. Den här är ju väldigt speciell, tror jag, för att den är så stor. Det är så mycket bilder, och det här är, tror jag, de viktigaste myterna i deras föreställningsvärld. I Tanum är man stolt över sina hällristningar och känner att man bor på en unik plats. Men det finns faktiskt hällristningar över hela världen, på mer än 700 000 platser i 125 länder. Och symbolspråket är förvånansvärt lika. Det är samma livsfrågor som sysselsätter människorna idag som för tusentals år sedan. Tre elementi sono caratteristici delle preoccupazioni rivelate dall'arte fin dai primordi. Sesso, cibo e territorio. E sono ancora oggi le principali preoccupazioni degli uomini. Poco è cambiato in 50.000 anni. Un organo sessuale a forma di asce. Europas hällristningar är ett hotat kulturarv. Under vår livstid riskerar ristningarna att förstöras. Tusentals års meddelanden från våra förfäder kan under en generation gå förlorade. Förstörelsen orsakas främst av naturlig vittring, frost och värmesprängningar, men också luftföroreningar. I Sverige har vi upptäckt att många av de fina ristningarna i Bohuslän, de kan försvinna inom 10 år kanske. Inom 10 år? Ja, det kan de göra. För att det är ju så att alla berg vittrar ju naturligt. Men genom miljöföroreningar, bilavgaser, salt i vinden och sånt, så, och olika typer av vegetation som är skadlig, så har man accelererat den här vittringshastigheten kolossalt. Hoten mot hällristningarna, är det det, tror du, som framförallt har accelererat ett ökat samarbete? Helt säkert. Om vi inte hade haft kris på hällristningsområdet, så tror jag inte alls att vi hade fått fram så många resurser, nationella och internationella resurser. Så även om utgångspunkten är negativ, så tror jag att vi kan få positiva resultat, både inom forskningen och inom informationsspridningen. Det tror jag är ganska viktigt. Nu har det bildats ett nätverk av internationella experter för att utveckla nya metoder för dokumentation och presentation. Och vidareutveckla metoder mot miljöförstöring och nedbrytning. Det handlar bland annat om att skapa en internationell databas kring hällristningarna, forskning kring nedfallets påverkan och konsekvenser av övertäckning. Det var det första mera handfasta försöket att rädda en vittrande hällristning. Var du mycket skadad? Ja, den var grusvittrade starkt och var väldigt hotad och bedömdes som att den hade mycket kort tid kvar. Varför bestämde ni er för att gräva upp den just idag? Vi vill utvärdera efter 6 år om det här har hjälpt, för att annars vet vi inte hur vi ska göra i framtiden. Har det hjälpt? Jag har bara gluttat lite grann på textilen och tittat på den, men den såg väldigt bra ut. Den har i alla fall inte tagit någon skada av övertäckningen, tvärtom. Så du är lite glad idag? Ja, det är jag väl. Men vi får se sen när den har torkat och vi får göra en ordentlig utvärdering av det.
lo studio dell'arte rupestre è una finestra nello spirito e quindi è un modo di scoprire gli antenati, ma di scoprire anche se stessi. E ci rivela il comportamento concettuale, le associazioni di idee, il tipo di attività intellettuale che avevano i nostri antenati e che a noi abbiamo ancora nella stessa maniera oggi. Jag tycker att det är en spännande plats och för mig är det naturligtvis så. Jag har arbetat med det här väldigt länge. Jag har kunnat skaffa mig väldigt mycket kunskaper om det här. Så att för mig så kan det här symbolisera alla hällristningar. När jag står här och tittar på de här bilderna så liksom växer bilden av bronsåldern och människans liv framför mig. Och det är ju någonting som jag vill göra här, att alla människor ska få möjlighet att ta till sig den bilden. Det är ju jättefint att folk kan komma hit och att det betyder någonting för dem själva. Men jag tror att vi har väldigt mycket kunskaper som vi ju vill föra ut till den vanliga bohuslänningen också. Att man ska känna samma stolthet som vi gör över hällristningarna här.